Det handlar om krig och om spelet som finns kring de stora krigen. Men det finns tidiga verk som filmen Inextinguishable Fire från 1969 om den kemiska industrin och utvecklingen av napalmbomben. Men det stora numret i Berlin handlar om krigen som flyttat in i datorerna. Cecilia Blomberg har sett en utställning om modern krigsföring och den terapi som soldater erbjuds efter kriget. Unga killar i kamouflageuniformer sitter bakom datorer i ett klassrum, fullt rustade för fältet. Deras uppgift är att i ett dataanimerat program ha ihjäl 3 fiender i bakhåll. Stora pojkar som sitter på rad och spelar dataspel tillsammans ser ut som. Miljön är ett ökenlandskap. Fienderna har självmordsbälten, stora skägg, fotsida dräkter. Man förstår snabbt att det här är en scen som ska träna soldaterna i krig mot militanta islamister. Här så specifikt som talibaner. Skuggorna faller exakt likadant som i Afghanistan, får jag lära mig lite längre fram i utställningen. Här på basen i Mojaveöknen tränas de för sitt framtida uppdrag. Hela Harun Farokis installation handlar om kriget som fiktion, eller om hur fiktionen används för att föra ett riktigt krig. I nästa film visas ett överfall som är iscensatt på riktigt. I traditionella arabiska kläder, huskulisser. Här får soldaterna träna live. Och det konstiga med hela den här staden är att den ser ut att vara uppbyggd efter dataanimerad grafik som är på riktigt och ändå inte.